Nu ska vi snacka om alla envåldshärskars favoritsyssla. Att hyra in Céline Dion och knyta ballongdjur på barnkalaset för 1 miljard. Nej, att fängsla journalister. Putin har ju fullt upp med att bura in sina orädda sanningssägare. Xi Jinping bygger vidare på sin enorma samling av burmurvlar. Och i Sverige låste Olof Palme in Jan Geo ett tag där på 70-talet. Han har på hjärtat vem man inte velat låsa in Jan Geo någon gång. Men den enkla principen för totalitära regimer är ju samma som egentligen gäller för föräldrar och barn. Alltså, man kan låsa in sina egna, men tar man andras, ja då blir det möte med soskärringarna som inte fattar ett skit om hur en annan hart. Så om ett annat land skulle låsa in en svensk journalist, ja men då skulle det ta hus i helvete. Eller? Ikväll ska vi snacka om en journalist från Lerum. Ni har alla hört talas om honom, men många av er har bara sett en enda bild, den här. Han föddes i Eritrea, men flydde till Lerum. Ja, ni hörde rätt. Han flydde till Lerum, så då fattar ni jävligt det var i Eritrea. Och här har vi ett klipp från när han var gäst hos Eritreas Skavlan. Alltså när det är när jag har sett det, har jag med det. När det har jag sett det. Jag har sett det. Hade jag hittat en folk då. Hade jag haft Eritrea Zollo, till Unko. Och hittat Zainet Zifi. ثلاثة ساعات كا كي تنقص أتعوز أي تول تنقص ناي معكن زينة مالتها Och det här tv-formatet kom i en svensk variant sen då under namnet Öppna kanalen. Men det David pratar om här är alltså tidningarna startade när han flyttade tillbaks från Lerum till Eritrea. Han ville nämligen hjälpa till när presidenten Afewerki utlovade demokrati. Afewerki, ja det är tigrinja och betyder after work. Det tråkiga var ju bara att nu hade Afewerki plötsligt slutat gilla demokrati och drömde mer om en sån här lite mer skurkstat. I gryningen den 18 september 2001, en vecka efter attacken mot World Trade Center, slår president Afewerki till. Politikerna i G15-gruppen grips. Och samtidigt förbjuds samtliga Eritreas oberoende tidningar. Japp, när allt fokus låg på Bin Laden och flygplan så passade presidenten på att förbjuda fria medier och låsa in oppositionen och även ta rosen från alla prinsesstårtor, tror jag. 5 dagar senare så tar de honom. 2 män kom och knackade på hemma hos oss och jag öppnade. En halvtimme, 45 minuter senare så... Berättelsen om David Isaac är en tragedi, men en jävla tråkig tragedi. Det händer ju ingenting. Han bara sitter där och får ingen hjälp. Hur får man då folk att bry sig? Den frågan har splittrat redaktionen i veckan och vi landade i att man bäst hjälper dramaturgin på traven genom att göra en musikal. Ooh, en musikal om David Isaac. Sång och dans om David Isaac. Ooh, Malik spelar David Isaac. Ooh, nu börjar musikalen om David Isaac. Det är jag. Jag drog ett kritstreck på min väg. 189 dagar. Mustaschen har snart blivit skägg. Men jag är inte den som klagar. Jag vet att hjälpen kommer snart. De jobbar hårt och bidrar tiden. Frihetens land så stolt och smart. Ja, man kan lita på mitt Sweden. För en fängslad journalist kommer alltid vara prio. Göran Persson kommer ner för en fritagningsaktion.
30 juni. Hjälp en landsman i Asmara, en man från Lerum, om ni minns. Har Sverige glömt bort att jag finns? Okej. Nu har vi en svensk medborgare i ett utländskt fängelse. Vad händer då? Det blir full fart på UD. Hur får vi ut svensken? Den gången valde de till slut den allra bekvämaste metoden. Tyst diplomati. Utrikesministern har kommit och gått. Metoden har bestått. Till och med Carl Bildt höll käften för en gångs skull. Vi ska hjälpa dig med. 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 Tyst diplomati. Utrikesdepartementet, Kalle Bildt. Inga kommentarer. Vem var det? Du ringde dem från Expressen med tjat om någon afrikan. Vi måste få tyst på pressen. Där är jag en veteran. Man ska inte vara bitchy. Det blir bara värre då. Är det där han Lionel Richie? Vi gömmer oss i en vrå. Tyst diplomati. Tyst diplomati. Tiga som muren om han i buren är vår melodi. Vi håller käft på vårt kansli. Traditionell byråkrati. Håller vi klaffen, kortar vi straffen. Tyst diplomati. Ska vi villkora Eritreas miljardbistånd med krav om Isak? Nej. Ska vi stoppa den eritreanska ambassaden i Stockholm från att tvångsbeskatta exileritreaner i Sverige? Nej. Ska vi be riksåklagaren inleda förundersökning om brott mot mänskligheten mot Eritreas president? Nej! Var stum, inte dum, håll tyst, klicka mjut. Var tyst, inget knyss, till slut släpps han ut. Vi gör bara så här. Tyst diplomati. Tyst diplomati. Säg inte blajent, var bara silent. Det är som magi. För du har alltid ryggen fri. Om din strategi är afasi. Någon att citera och kritisera. Tyst diplomati. Ingen kan klaga om vi är vaga. Tyst diplomati. Att sluta tala är den geniala fritagningsplanen för Adrianen. Håller vi truten, släpper de ut en. Tyst diplomati. Och medan UD under alla dessa år skickligt praktiserade sin tysta diplomati så har David suttit kvar i fängelset. Men med ett märkligt undantag, hux flux, den 19 november 2005 släpptes han nämligen helt oväntat ut ur fängelset. Ingen fattade någonting. David var fri, men kvar i Eritrea, långt från tryggheten hemma i Lerum. Och då träder den svenska ambassadören i Eritrea in i berättelsen. Han tar åt sig äran och talar till pressen. GP berättar att Bengt Sparre hade mycket att berätta, inte minst om det egna arbetet som varit så framgångsrikt. Ambassadören i vår lilla uppsättning spelas av mig. Eftersom ambassadören själv inte har sagt så mycket om det här så har jag valt att tolka honom ganska fritt. Tacka mig för detta, jag fick David fri. Jag är skicklig, jag är bäst på diplomati. Riktigt jävla skillad, epic win-konsul. Sände bud av högsta rang, affverk är ful. Sata, Eritrea, världens sämsta land. Ni kan dra åt helvete, här har ni min hand. Nej, vänta. Vad gör ni nu?
Ursäkta mig, en enkel man. Jag måste kort ifrågasätta. Blev jag just frisläppt lite grann? Vad fan i helvete var detta? Fattar ni vad sjukt? Han var fri i ett dygn. Det finns en massa teorier om exakt vad som hände. Vissa menar att ambassadören babblade för mycket. Regimen menar att David bara var på sjukpension. Ingen vet säkert, men för David gjorde det nog detsamma. Sen har jag inte hört ett ord från mitt hemland där i Norden. Men det är ju deras princip att inte slösa något med orden, förutom just när jag blev fri. Då var det plötsligt jävligt pratigt. Vet om inget om min nöd. Jag kanske till och med är död. Lever han ens? Det senaste livstecknet vi fått var då 2005 under hans enda ynka dag i frihet. Han har suttit i 20 år. 20 år! 20 år! Schibbye och Persson fick vi ut efter 438 dagar. Det blev sommarprat, bokkontrakt och en Skarsgård-film. Men då användes det också, för att citera Carl Bildt, tydlig diplomati, inte tyst. Jag kanske skulle prova det med David nu också då. Magdalena Andersson, jag har ingen aning om vad du och din regering gör. Men det verkar väl som att det är läge att byta taktik. Varför dalta med det där lilla skurklandet? Vi har väl inga affärer med Eritrea. Varför vi inte åker och hämtar Gui Minhai i Kina? Det fattar alla. Men Eritrea är väl ingen supermakt? Magdalena, åk dit och Will Smitha de där jävlarna nu. Keep my leading journalists out of your fucking prisons. Sen fattar jag ju såklart att det är mycket nu, men... efter helgen kunde vi i alla fall kika på det. Det är enormt prövande tider för vårt land. Vi har haft en pandemi, ett krig i Europa. När under de senaste 20 åren skulle vi haft tid att tänka på det här? Livet rullar på hemmaplan. Vem tänker på en svensk filur som sitter inlåst i en bur när vi firar sörje, bråkar om vartannat? Finanskris, rökförbud och OS-guld och sen kom alliansen. De fängslar Schibbye, fängslar Persson, fängslar Gui Minhai. Vi räddade de vitaste, vi räddade de vitaste. Hallå, jag finns här. Heter han inte Alexander Isak? Drottninggatan, Donald Trump och sen MeToo. Vem minns väl David Isak? Regeringskris, corona, europeisk krig. Vem minns väl David Isak? Vem minns väl David Isak? Gränsen mellan Eritrea och Etiopien är öppen igen. Eritrea? Var har jag hört det förut? Tyst diplomati, tyst diplomati. Ja, man kan lita på den tiden. Riktigt jävla skedda. Tyst diplomati, gör något vad som helst. Epic win country. Tyst diplomati, hjälper land man vill smara. 7495 minns väl David Isak? Tack! Tack för ikväll och tack för den här säsongen. Vi ses i höst.
Den tysta diplomatin. Vad vet du om Dawit Isaaks situation idag? Ingenting som jag har möjlighet att vidarebefordra. Vet du om han lever? Ingenting som jag har möjlighet att vidarebefordra. Blir det någon hög representant till Eritrea? Vill jag inte kommentera.